Jag röstar för gå söderut. Ja. Fuck's sake. Kommer inte vi härifrån när vi hittar byn? Nej, jo. Nej, det gjorde vi inte alls det. Okej. Okay. Är det en till by? Mm-hmm. Gud. Det här byn ser red ut. Ja, den är kyrka och grejer. Nice. Still no carrots though. Or is there? Nope, no carrots. Vi hittar byar oftare i alla fall, det är ju positivt. All right, let's move on. Har vi väg... Jaha. Åh, hej, konstig godis. Sko! Jaha, jag är handikappad. Dennis. Jag är handikappad, du kan inte röra mig. Jag ska se vad kompassen säger. Jag röstar för, nu är spånen där borta någonstans. Var är solen? Solen är där. Jag röstar för att vi går mot solen. Eller lite upp från solen snarare. Tror jag. Mot vinterlandskapet. Dennis, nej, häng med nu. Ja, men jag är ju handikappad. Ja, ja. Bli bättre. Bli bättre och kom med. Okej. Okay. Nej. Kan jag inte. Åh, oh, hav. Känns som att vi bygger ett hus här, va? Ja. Jag har ingen passbad längre. Jag har spade. Åh, oh, fint! Hävliga bo. Mm. Här vill jag leva och här vill jag bo. Var är du? Havet. Där är du. Med Dennis. Yes! Vart är du, människa? Gå mot solen. Ja, men vad fan? Men där... Tack, Rickard. Mot solen, den är ju bara... Vi ska bygga här. Gå... Jag har bestämt. Jag listar ut vad du menar, Rickard. Du behöver inte dumka mig. Vart är du? Då. Jag ser er. Där nere. Åh! Oh! Hopp, hopp. Badum, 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 badum. Har du fortfarande... Du, dina jävla rosor, alltså. De är ju bäst. Är detta ett hus? For fuck's sake. Men, for fuck's sake. Men det är ju ett hål i taket. Jag ska fixa det. Ja, jag märkte det, att det var ett hål där. Så, här nere bor vi. Vi har gjort ett strandhus. Jättetrevligt. Kul idé, Felix, kul idé. Nej, det får man inte. Dennis, vad fan. Sorry. Så. I don't know how to play. Nej, men hoppa det var... hopp in. Hopp in. Jag är inne. Jag känner mig som Rickard nu. Så. Do this. Oh, man. Wow. Black. Thank you. Asmysigt ju. Jag borde kan någon, någon som har sten kan de bygga saker vi kan elda i. Någon som har trä kan de bygga någonting som jag kan göra sten i. Indeed, jag har inget trä. Jag behöver en sån där har bench-grej. Har inget trä? Nej. Nej, jag har inget trä. Nej, vi har inget trä. Har någon yxa då? Nej. Ja. Gå ut och hugg trä fort som fan. Eller ge mig yxan då, jag gör det. Nej, jag dokumenterar. Hörde jag nyss att du tog en skuss? Nej, jag la ur den. Jaha. Ja, jag tar två ikväll. Shame on you, shame on you. Oj. Shame on you. Hjälp Rickard nu för fan. Jag gör det. Jag kan hjälpa Rickard. Kasta rosor på dem, Dennis! Kasta rosor! Feel the burn! Or stings, I mean. Feel the stings of my roses. Slap you in the face! Åh, en by! Skojar bara. LOL! Jag vet inte varför jag springer mot zombies bara. Sen slår de ändå. Ah, creeper, no, what am I gonna do?
Det är förföljda av en creeper. Jag vaktar dig där. Det kan jag bara hugga. Jag slänger kött på dig nu så du får hålla det så att jag kan ha någonting på inventoriet. Fuck that. Så jag har 40 bitar på mig så nu tror vi går tillbaka. What I found. Oh ja, dina, du får ta rosorna och komma tillbaka. Ja, jag tror jag tog alla. Så. Akta bakom dig Dennis, du har en broder. Tekniskt. Broder Tuck. Oj, jag stannade och tvekade. Det var på grund av din ros, tror jag. Ja. Säger det. Se. Tack för att du dödade min broder. Han gjorde det alldeles ut med själv, faktiskt. Ja, fast det var du som drev han till. Ja, det var det faktiskt. Ja, det var det ju. Oh, bläckfisk, bläckfisk. Lösert, Rickard, lösert. Så, nu går vi ner i den här graven som jag har så fint gjort det till. Lägg en ros här någonstans, Dennis. Ja, jag måste ha jord. Nej, vi har en kruka någon av oss, väl? What? Mm, jag har en kruka. Jag har en kruka. Sätt en kruka i mitten här. Are you for real? Sweet. Vänta, jag måste säga prayer. Ja, just det. Vänta, det här kan vara liksom det här. Fuck. Stå runt mig, killar. Stå runt mig. Stå runt dig. Det är två stycken, vi bara ska stå runt dig. Men stå på ena korset. Jaha. Där är famnilen. Nej, inte det vi korset, andra korset. Andra korset, Dennis. Du täcker andra! Dennis! Där! De där bläckfiskarna ser jävligt sug. Dennis, lite mer till vänster. Typ på sanden. Vänster. Till vänster. Nej, ner där. Ännu mer. Nu står du... Nej, andra hållet. Andra hållet. Så ja, lite mer. Lite mer, där. Nej! Det är så rädd att vi tar ett smäd och hoppar... Everything! Vi fixar detta, vi fixar detta. Det är ingen fara. Så, upp med dig, Sebbe. Han är förbi. Vad fan. Jag förlorar ju typ 9 rusor på det här. Ja. Hjälper dig, Sebbe. Fan, vad vi släktar nu. Jävlar, vad vi släktar. Åh, jag hittar dem igen. Vi skapar ett rykte nere i havet nu. Don't mess with those guys! Okej. Låt oss göra skadad så nu kan jag hålla i den här ceremonin här. Okej. Jag har rosorna. Jag tänkte att någon av oss skulle dö när vi gjorde detta så att vi faktiskt skulle hålla en ceremoni. Jaha. Lyckad. Ja. Hur blir ledare då för ceremonin? Jag kände aldrig Rickard så bra nu. Nu är han här. Sex fitta under. Ah! He's alive! He's alive! I feel skilly, Tony. En inky. Vad hände egentligen? Stoppade din huvud i en mikro och exploderade, eller? Nej. Det var en bläckfisk mot av det. Ja, så kanske det var. Okej, då. Det är för bläcket där. Både för skallen och sådana där. Det här är Rickards tomb, liksom. Så stänger vi igen här, så. Så han inte kan hånta oss mer. Rickard var en hedersman. Han sa inte mycket, men när han väl sa något så blev man inspirerad. Ja. Och nu är han här, 6 feet under. Och Dennis, backa lite till. Vadå? Backa lite till så jag får ett bra shot av dig. We will never meet the like. Men... Inte igen! Här. Vad fuck? Vad gör du, Dennis? Ja, men du håller på och morfar fram och tillbaka här. Jag vet inte. Eller flyger. Bygg en båt, Dennis! Ja, men hur då? Med de plankorna som jag har gett er. Sweet. Har jag fått plankor? Nej, jag har inte fått. Felix, bygg en båt, Dennis. Ja, jag har byggt en båt. Ja, men vadå? Jag kan bygga själv. Uppenbarligen! Här, Dennis. Är du vuxen? Ja, okej, tack. Vuxen? Du går i skolan fortfarande. Du är en liten barn. Du? Du bara leker på dagarna. Du? Det är andra som knegar och spelar spel på fritiden. Vi är vuxna. Ja. Yeah. Nej! Jag hoppas vi inte skulle någon längre stans. Jo. Okej. Okay. Har du pajat din båt? Just det. Vi är på fuck sake! Ah, jag såg land och jag antog att vi skulle stanna, okej? Okay? När jag sa en snö, nej tack. Jaha, jag lyssnade. Sorry. This is why I tyckte att kanske det kan inte vara bra idé.
vi lämnar Dennis. Fast hur lyckas jag bättre i Crusader Kings? Det gör du inte, men det droppar bara dig själv. Jag dog också. Vi lämnar inte Dennis, så skojar jag bara. Dennis, jag ser, vad hände där? Mitt i vattnet också. Ja, det var en bläckfisk som kom och kraschade min båt. Ja, sure. Vi är stranded. Icebreaker. Ja. Spring ut med kanten då. Men... Åh, Rickards båt exploderar. Precis vid ett träd också, det var ju bra. Fuck sake. Ja, du ser rosor eller? Gå ut med stranden. Vilken strand du? Är is? Med höger, gå ut med isen så kommer ni till Rickard. Felix, Felix. Vi vill bara ta oss igenom svampet, så glad ut. Ja, men bygger vi en båt här eller? Ja, jag ska göra det. Jag ser Dennis och Felix, men jag ser inte det. Nej, nej! Men Dennis, vad är det? Kom Dennis, kom Dennis! Nej! Du jävla dum huvud! Du jävla dum huvud! Upp med dig nu. Okej. Jag ser verkligen Dennis självmordsbrev också. Han kanske en ros, hoppar efter den och kommer inte upp igen. Rickard, där borta står en workbench som Rickard har byggt. Vad ska vi göra med den då? Bygg en båt. Jag kan inte bygga någon båt. Well, maybe... Jag hoppar och hämtar material. Jag har ingen trä, jag har ingen yxa. Vad ska jag göra material av liksom? Fuck my material. Life. Min båt exploderar. Ja, se. Vi ämnade för vapen här ön, det fattar ni väl. O Värmeland, du sköna, du glädjerikan land. Du krona bland dina rikes lönd. Brun, bruni, prani, oh bruni, bruni, prin. Oh bruni, oh bruni, bruni, prani. Oh. Jag tänkte säga att jag var vilsen, men Sebbe gick igenom mig.